Hallå, välkommen till mitt video. Idag ska jag visa om Blade och dragspel. En Viperbot. Och jag vet inte hur många ger den har, men vi kollar. Här ser du. Jag är från Jersey. Mitt flicknamn är Bernstein. Vad är det du säger? Ord är inte nödvändiga. Vi talar det internationella språket av tango. Kör igång! Jag är väldigt imponerad av dina danssteg. Det var det jag hoppades på. Jag har aldrig träffat en kille som kan dansa tjejens steg. Här får ni se hur man bygger upp en helt Blade. Viper Tiger. Ja. Jag känner lite personer. Black Eyed Peas. All Viper. Tiger Wolf. Så. Nu kan han gå. Titta. Jag heter Finnberg. Jag vill vara din bästa vän. Och du vill inte varna honom. Du vet väl vad det är det inget skit. Så det var allt för idag. Och titta. YouTube. Ska ät. Lördag morgon till Instagram. Startar imorgon. Från klockan 9:30. Svara på din försök. På bio nu. I 3D. Simba. Vad ska han tänka sig? Redo. Mufasa. Ut imorgon. Stopp. Time out. Au. Skjut mig av. Nu ska vi se vilka galna planer våra favoritbröder har laddat upp med. Här är Phineas och Ferb. När